Välkommen till min YouTube-kanal. Jag som pratar heter Mia och jag har köpt en båt på västkusten som jag ska segla hem till Härnösand. Så följ mig om du vill på Instagram i mer nutid och här på YouTube vecka för vecka. Förra avsnittet så mastade vi på. Det var en liten bökig process, men vi fick på masten och till slut så seglade pappa och jag till Marstrand. Och där tar den här historien sin start. Vi utforskade Marstrand lite grann i dimman. Strövade omkring i de fina gränderna. Men sen blev det dags att ge oss iväg. Så pappa tog bilen till Mollösund och jag skulle ta min båt själv för första gången till Mollösund. Det var en skrämmande känsla att bege sig ut på havet här. Titta med ängsligt tillbaka. Skulle det gå? Men jo då, jag följde farleden. Och det var bara att hålla utkik efter alla märken på sjön. Och så hamnade jag ju här till slut i Mollösund. Himla mysigt ställe. Alldeles kav, lugnt. Och jag gick lite grann på upptäcksfärd. Upp på höjden och brandstation och allt som fanns att titta på. Och funderade, vad är det nu jag har gett mig in på? Hur känns det nu så här efter första egna seglats, eller seglatsen förresten, gick ju för motor. Första gången själv i båten för motor. Hur känns det här? Jag försökte sammanfatta mina tankar här. Jag vet inte hur jag känner riktigt. Den går fruktansvärt bra i vattnet. Jag jämför ju med Atla. Och ha en båt med köl och inombordsmotor är en dröm. Och den är faktiskt lätt och smidig att hantera också. Men jag tror ibland att det här var lite vanvettsaffär. Den är mig lite övermäktig. Det är en massa system i båten, elektriciteten, avloppet, gasolhantering, motor från 68, bränsletank. Det är mycket system som jag bävar inför och det är lite tungt. Jag är redan ganska svullen om händerna, jag vet inte om det syns i kameran, men Jag känner mig gammal och klen och funderar, borde jag inte ha satsat på en husbil? Nej, inte så riktigt, men ibland tror jag att jag tog mig vatten över huvudet med den här båten. Den är lite trång också, det skulle man inte kunna tro, 33 fot. Men jag saknar en garderob, jag saknar stuvutrymmen lite grann. Just nu gnäller jag en massa. Men det är en väldigt vacker båt. Och min mor, som en klok kvinna, hon sa, bestäm ingenting nu, utan ta dig hem med den där båten och känn efter. Och pappa, som också är en väldigt klok man som är med mig, han säger det att ja, men den håller väldigt länge och den kommer att hålla bra flera år för dig utan att större åthäver. Och gubbarna på varvet säger, den är väldigt trygg. Du har en trygg båt. Så att jag ska väl ge dig lite tid. Nåväl. Just nu ligger vi här i hamnbassängen i Mollösund. Det är faktiskt en av mina absoluta favoriter från det jag seglade med Katarina för några år sedan här på västkusten. Och idag så ska vi bege oss norrut på västkusten. Pappa vill att vi ska testa hissa segel. Han vill väl se att jag vågar det. Och inte bara går tuffare med motor i farled. Men som ni ser, det blåser ju absolut ingenting. Vi tog sikte norrut och hamnade på Smögenbryggan, pappa och jag. Där vi tog en räkmacka. Där de uppfann räkmackan. Det är ju så man ska göra.
Och nu var jag så långt norrut jag ville på västkusten innan jag nu vänder hemåt. Så från och med nästa vecka så börjar seglatsen hemåt. Så följ mig gärna i realtid på Instagram och veckovis på YouTube. Om du gillar den här filmen, ge gärna en tumme upp och skriv en kommentar. Ha det fint. Hej då!